Låter det, gäller det även alltså hur du ser ut till exempel? Nu, du pratar om dina här, det var någon som tror du hade ätit någon mjölbulle här, men det har du inte. Du är ju vit i ansiktet och på ansiktet. Barmen här. Mm. Och det får du berätta, det är också en... Aha. Där har du också koll så att säga. Jag gillar att bryta former liksom. Mm. Det ska inte vara så, vad är rätt och vad är fel liksom. Vad säger att det här är fel, vad säger att det här är rätt liksom. Mm. Jag tycker om det. Är samma sak med omslaget, för det här är lite samma form som på omslaget. Där hade jag knappt någon makeup, utan det var mera, det var smuts. För jag tycker att människan är fin så som hon eller han är, utan alla krusiduller. Men tror du att du upplevs som lite bökig då, liksom, att du vill ha kontroll? Säkert. Men det är också så här, det är en fråga om alltså, respekt för mig själv och respekt för andra. Det är liksom, eftersom att musik och det jag skapar är en sån del av mig, det är jag, så är det svårt att kompromissa på det. Mm. Det går inte, det finns inte. Och jag har du varit några hårda fighter då? Va? Har du varit några hårda fighter då? Det är klart. Jag menar, jag förstår alla liksom, att man vill ha ut ett album fort och så, men jag kan inte kompromissa på kvalitet. Det går inte.